Nu ska vi tala om Moderaternas framtid. Och på valnatten så meddelade ju Fredrik Reinfeldt att han slutar som partiledare. Och så här förklarade han varför i veckan när han besökte New York. Jag hade ju tillsammans med allianskollegorna tydligt definierat hur vi såg på ett kommande valresultat. Om de rödgröna blev större än alliansen, då skulle vi avgå. Jag skulle lämna in min avskedsansökan. I ett sånt läge måste man också kunna reflektera över sin egen roll. Jag har varit moderatledare i 11 år. Och i samma stund som vi går över i att tänka opposition, börja kritisera en kommande regeringsbildning, då är det en ny roll. Den måste man strategiskt i så fall tänka igenom, och det kräver ett 8-årsperspektiv, menar jag. Och det var jag inte beredd att göra. Så vad händer då med Moderaterna efter valförlusten och när Fredrik Reinfeldt hoppar av? Det ska vi diskutera nu med en panel som vi säger hjärtligt välkomna till. Erik Bengtzboe är förbundsordförande i MUF. Maria Abrahamsson, moderat riksdagsledamot, och Anders Björk, före detta landshövding, försvarsminister och före detta MUF-ordföranden också, får vi lägga till här i sammanhanget. På den gamla goda tiden. Ja. Mm. Är det, Maria, en rejäl baksmälla nu i partiet? Nej, baksmälla vet jag inte om jag skulle kalla det för. Däremot så är det väl lite, vad ska man säga, en ovisshet såklart. Och jag menar, jag själv och säkert kanske en del med mig blev väl rätt så överrumplade av beskedet att Fredrik Reinfeldt avgick även som moderatledare. Men blev du det på riktigt? Ja, jag blev det. Att han skulle avgå som statsminister, det var väl uppenbart om vi förlorade valet. Men som moderatledare, nej, det kom som en överraskning för mig och för många andra också, tror jag. Mm. Men inte för dig, Anders Björk? Nej, det gjorde det inte. Reinfeldt har ju suttit väldigt länge. Och om han nu hade bestämt sig att avgå, så det är lika bra att ge ett besked med en gång. Istället för den här långa, långa, tuffa processen som annars kunde ha skett. Journalister som ständigt frågar, när ska du avgå? Känner du att du har förtroende? Varför gör du det eller det? Va? Nu klippte han av, och det tyckte jag var hederligt. Och partiet fick ett klart besked, och det var vad man behövde. Det finns ganska mycket att göra i partiet nu. Mm. Fast en eventuell effekt av det skulle kunna vara att alliansen på något sätt riskerar att lösas upp. Eller kanske det finns en möjlighet att lösa upp alliansen på ett annat sätt än tidigare. Det tror jag inte. Det är ett av Reinfeldts stora projekt som han ska all heder av, att han har lyckats skapa alliansen. Och den tror jag kommer att hålla ett bra tag till faktiskt. Mm. Om inte annat så kommer väl regeringssidan se till att den håller. Man måste alltså formera sig mot någonting nu. Men Erik, är det så att fortfarande någon slags chock efter att både Fredrik Reinfeldt och Anders Borg också för den delen lämnar in här så småningom? Eller vad är det egentligen som har präglat diskussionen den här senaste tiden? Nej, men det är klart att det var många. Jag tror att Anders var en av få som trodde att Fredrik skulle kunna tänka sig avgå som partiledare på valnatten. Jag tror de flesta, precis som Maria, blev väldigt förvånade. Jag blev själv väldigt förvånad. Men de flesta som är aktiva i Moderaterna har ju inte lyxen att nu sitta och fundera över det. Utan nu handlar det om att bilda koalitioner, att se till att man får ihop liksom kommunfullmäktige, landstingsfullmäktige. Så de flesta är ganska upptagna med andra saker. Så man har liksom inte tid med någon baksmälla, utan livet rullar ju vidare. Även om Fredrik och Anders flyttar på sig någon annanstans. Och vad handlar diskussionen om rent idémässigt just nu? Nu handlar det väldigt mycket om att se till att de nya kommunfullmäktige, de nya landstingsfullmäktige, de nya riksdagsgrupper kommer på plats. Vilket är väldigt, väldigt, väldigt mycket jobb. Och när det har lagt sig, ja, då rullar ju liksom jobbet igång med att välja en partiledare. Och innan vi har en ny partiledare på plats och innan vi har en eftervalsanalys gjort, så är det inte särskilt troligt att det blir så där enormt mycket stor hävert när det gäller liksom den politiska utvecklingen. Nej. För det kräver ju att det finns en partiledning som faktiskt bär den. Det här är en liten känsledighet ifrån oppositionen ett tag, kan man säga så? Nej, det vet jag inte. Men när vi har i riksdagen så har vi då den så kallade allmänna motionsperioden som kör igång på måndag. Och det tror jag att det finns nog ganska många alliansledamöter som känner att det finns frågor som man gärna skulle vilja formalisera i form av en motion och rikta till Socialdemokraterna bland annat. Men sen, precis som Erik säger, alltså det här med ideologiutveckling och sånt. Har man nu som parti tillsatt en efteranalysgrupp så måste ju den också få jobba, och att man visar lite respekt för de ledamöter som sitter där och jobbar. Och vi vet ju inte riktigt ännu slutsatserna av varför det blev som det blev, så att säga. Kan en av slutsatserna vara att projektet Nya Moderaterna inte var så lyckat? Ja, alltså jag tillhör ju de som har varit skeptisk till en del i den Nya Moderaterna. Och det nya moderatprojektet är väl på upphällningen. Det ska vi vara ärliga att konstatera. Dessutom blir det inte bara en partiledare som avgår. Vi sa ju att det är flera andra. Mm. Och fler kommer till. Jag ska inte sitta och slå bilan eller yxan över huvudet. Men vi kan förvänta oss att ett
antal moderater som har lett de nya moderaterna kommer nu att försvinna. Och då handlar det inte bara om nya människor, det handlar om ny politik. Vilket är precis lika viktigt när man nu ska bedöma framtiden. Jag måste säga att jag tycker nog att Anders Björk sitter här och svartmålar lite. Av det skälet att ordet nya kan man väl i för sig analysera och diskutera hur länge är man ny och såna här saker. Och det vet jag ju också att journalistkåren gillar att göra. Mm. Men själva politiken som alliansregeringen har fört och som delvis har hängt väldigt mycket nära samman med de nya moderaterna. Den politiken är ju den som också kommer leva vidare. Vi har ju inte direkt några kraftiga yxhugg från Stefan Löfven i den här politiken. Väldigt många av de valfrihetsreformer, inkomstskattesänkningar som har skett kommer att finnas kvar. Det är ju helt uppenbart. Så att jag menar, de nya moderaterna i den bemärkelsen har ju redan vridit skutan åt rätt håll, om jag får säga. En annan fråga Jag skulle vilja påstå att man kan vara nya ganska länge. Nya testamenter har funnits ett bra tag, men det är fortfarande nya. Och nya moderaterna kommer finnas ett bra tag också. Men du som står för ungdomen, vilket arv kommer ni att ta med i framtiden? Ja, men först och främst tycker man bara konstatera att valresultatet i söndags för utan tvekan en besvikelse. Men vi tangerar fortfarande vårt tredje val, bästa valresultat genom tiderna. Tre av de fyra bästa valen Moderaterna i stort sett någonsin har gjort är nya Moderaterna, är under Fredrik Reinfeldts ledning. Det ska man komma ihåg i det här läget när man diskuterar. Och nya Moderaterna har ju förändrat och liksom fostrat en hel generation av nya moderater i dubbel bemärkelse. Där man faktiskt har lite annat synsätt på politiken, där det kanske är lite andra frågor som är viktigare och där framförallt kanske just den här öppenhetsdiskussionen som Fredrik också har initierat är någonting som kommer leva vidare i en lång tid framöver. Men är det så att Moderaterna är ett 20% parti eller de här 30% i 2010 var det en engångsföreteelse? Får jag bara sticka in och säga att jag hoppas inte att den nymoderata försvarspolitiken kommer att fortsätta. till exempel. Det tror jag vi har räknat till. Är det ett område som du i så fall är det. Det tror jag vi har tänkt allihopa. Ja, men jag har tänkt innan. Men en del av de här 10%-enheterna som försvann i det här valet gick till Sverigedemokraterna. Och där finns ju ett riktigt problem eller en utmaning i alla fall för samtliga partier. Och hur ser ni på den? Jag kan säga det är väl att många av de som kom till Moderaterna i valet 2010 kom ju bland annat från Socialdemokraterna. Och det är klart att det var rätt lösliga väljare, så att säga, otrogna väljare. En stor del av dem går nu vidare då till Sverigedemokraterna. Det är min liksom rätt enkla analys. Så det var här samma långt, sak som Fredrik Reinfeldt sa, men det känns också som att man då plötsligt inte tar ansvar för en viss typ av människor som ändå i något läge var attraherat av politiken. Jo, men det kan vi väl alla vara attraherade till och från utav ett parti sådär, men att det håller i sig i flera val blir ju mer och mer ovanligt, så är det ju. Mm. Sen är det finns ju många olika anledningar till varför folk valde att rösta på Sverigedemokraterna. Det finns ju såklart också människor som bär på liksom väldigt främlingsfientliga idéer, och de kommer aldrig känna sig hemma någon annanstans än i Sverigedemokraterna. Mm. Och de har nu egentligen fått ett parti som motsvarar vad de tycker, och det kommer de vara glada för. Men det finns ju också många missnöjesväljare, och där krävs det ju så att säga att det finns en välfungerande och stark opposition som visar att det finns ett alternativ till regeringen om man ska minska antalet. Men de som säger att det är liksom en integrationspolitiska misslyckandet snarare än det rasistiska som har gjort att många röstade på Sverigedemokraterna, måste man hantera det på något sätt i ett parti som Moderaterna? Ja, alltså det är naturligtvis inte bra ur någon synpunkt att var tredje Sverigedemokrat-väljare kommer från Moderaterna. Det visar ju eftervalsanalysen. Och det beror naturligtvis på att man inte har lyckats sälja in sin integrationspolitik på ett bra sätt. Och det beror också på, förlåt att jag säger det, men när Fredrik Reinfeldt sa att man skulle öppna sina hjärtan så missuppfattade nog många det och trodde man skulle öppna gränserna helt och hållet. Och det ledde naturligtvis till att man gick till Sverige. Är sånt här läge nu när en partiledare har gått som att söka en väljare har bestämt sig väldigt tidigt. Men du var duktig att bara prata på det. Ja, förlåt. Du kanske kan bli partiledare. Nej, inte. Det är lugnt. Vilka kvalifikationer tycker du att en ny partiledare ska ha då? Vi behöver någon som inte fastnar i gamla fotspår, som inte fastnar i att nu ska vi göra allting som Fredrik Reinfeldt gjorde och bara fortsätta så, utan vi behöver någon som kan förnya av egen kraft och kan utveckla partiet efter egen förmåga. Och din kandidat är då? Och vi behöver en person som har koll på de viktiga frågorna, som kan ekonomi, som kan jobben, som kan det som är Moderaternas starka varumärken. Ja. Så finns det många bra kandidater, men det är det som borde vara profilen. Ja, nämn ett par. Jag spekulerar i namn, får du lämna över till Anders eller någon annan. Håller du med om kravprofilen, Maria Abrahamsson? Ja, och framförallt så väntar jag på när kandidater träder fram och kanske profilerar sig. Det är först då man kan ta ställning till om den där kravprofilen är relevant eller inte, så att säga. Men det är väl den ordningen man får gå. Och sen återigen, alltså, jag känner att jag på de här 4 åren i riksdagen
har blivit väldigt formalistisk. Men nu tycker jag så här, är det så att vi har tillsatt en valberedning som ska göra jobbet och vaska fram kandidater, så måste vi också visa den val... den gruppen, så att säga, valberedningen, respekt att också göra detta i lugn och ro. Och tills dess så får man tåla sig. Fast du sitter, du är en frifräsare numera, Anders Björk. Det kan väl säga. Du kan säga vad du vill. Du har slutat att ta ansvar. Nej, det är just det jag gör. Jag tar det långsiktiga ansvaret för Moderaterna. Vem vill du se då? Nej, jag vill börja andra ändan. Istället för att titta vilka attribut man ska ha på en ny partiledare, så börjar jag andra ändan. Vilka personer har vi till vårt förfogande? Det går aldrig att konstruera en partiledare utifrån olika attribut vid ett skrivbord på något sätt. Jag har tidigare nämnt den mest osannolika person som vi har haft som partiledare var Eisint. Han var man. Han var handelskammardirektör. Han var reservofficer. Låt nästan som du själv. Nej, det var Gösta Bohman. Han blev den mest framgångsrika. Han hade aldrig blivit vald idag om man hade satt upp ett antal parametrar för honom. Men det han kanske inte skulle ha blivit vald idag heller. Nej, det jag menar, det är väl liksom... Tack snälla för att ni kom. Tack.